samlade Mantra Reborn här med min nya Reborn som jag tänkte att jag i den här filmen skulle berätta vad han kommer att få heta. Och så ska jag byta kläder till hans homecoming outfit, alltså den outfiten han får ha på sig nu när han har kommit hem. Så när jag spelade in den här filmen i alla fall så var det två vinnare av vilka kläder han skulle ha. Och det var en blå randig tröja och den här som jag ska visa alldeles strax. Och jag fick med de här byxorna till honom när han kom hem, så jag ville gärna ha dem på honom. För jag älskar den här typen av byxor. Och då fick jag ta beslutet att det blev den här bodyn för att det passade bättre till kläderna. Och så ska jag byta hans blöja också. Så det är tanken idag. Och så tänkte jag berätta lite vad en Reborn är för någonting. Han är ju en Reborn. Vilket då betyder att själva kittet är eller formen där man gjuter vinylen i är 3D printad av en riktig bebis. Så det här är Denise Pratts barnbarn när han var 3 månader. Så då såg han ut så här. Så de har 3D printat från foton eller från på något sätt. Exakt hur själva 3D-printingen går till vet jag inte. Men det är ungefär så som det går till. Och sen så gör de en form av det som de sen gjuter vinylen i. Så han är målad för hand och han är målad av Reborn Art Dolls. Så han är fortfarande en Reborn, men just kitten som man kallar för Reborn är alltså mass eller 3D-printade och inte skulpterade då, som de andra är. Vilket då betyder att de ofta ser lite verkligare ut för att de är ju då printade från en riktig bebis och inte från fantasin eller vad man ska säga. Så är det. Och jag har faktiskt aldrig ens funderat på att ha en Reborn. Jag tycker om väldigt många kit, men alltid känt att det kanske inte riktigt har funnits några för mig. Tills jag faktiskt började kolla närmare på dem. Så nu har jag hittat flera favoriter. Men ofta så är de lite mer proportionsriktiga, vilket kan se konstigt ut om man jämför med andra Reborns. Men det är ju så som alltså riktiga bebisar ser ut. Oftast har de lite större huvud än vad skulpterade Reborns har. Och den här lilla killen är asstor. För att liksom, han har ett jättestort huvud. Och stora, ja, hela han är stor om vi ska vara ärliga. Så då har jag funderat på namn. Och jag har fått jättemånga fina namn. Och alltså ni förstår verkligen min smak. Jag ska läsa upp några av dem som jag faktiskt har fått. För att ni har verkligen gett jättefina namn som förslag. Men det finns ett problem. Och det är att jag jobbar med människor. Och då blir det ofta så att man träffar väldigt många människor som heter namn. Och som man sen kopplar. Om man har ett namn så kan man koppla liksom personer till det namnet. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar, men om jag säger ett namn så känner ni säkert någon som heter det och då kopplar ni namnet till den personen. Men jättefina namn. Jag har fått typ William, Emil, Noah, Adam, Oscar, Noah, Elvis, Anakin, William igen, Malte, Jesper, Adam har jag nog redan sagt. Alltså jättefina namn. Men
Jag kände att det var inte riktigt något som faktiskt passade honom. Och passade min samling, om man säger. För jag har ju väldigt... inte ovanliga namn. Det är ju faktiskt väldigt onödigt att säga. Men jag har ju ändå en typ av namn. Och även om jag ville komma ifrån temat lite. Så de förslagen som jag hade, det var då Felix. Men jag kände att det här är inte en Felix. Hur så att han Felix, namnet Felix än är, så är inte det här en Felix. Och sen hade jag namnet Jasper med J-A-S-P-E-R. Vilket jag också tycker är jättefint. Men jag tror inte att det är riktigt han faktiskt. Hur fint den är, så är inte han. Han ser inte riktigt ut som en Jasper. Och då har jag då Alec. Och jag har Emmet kvar som namn som jag funderar på. Och jag älskar båda namnen. Och jag tycker att han passar som båda namnen också. Om jag ska vara ärlig. Han skulle kunna heta vilket som helst av dem. Och efter en hel del funderande faktiskt. Så fick det bli... så jag försöker inte dra ut ögonblicket egentligen. Men jag försöker bara fundera så att jag verkligen har bestämt mig. För att det är svårt att... när jag väl har sagt ett namn så är det där namnet han kommer att ha. Då går det inte att byta. Eller går såklart. Men jag ska klä på honom och sen ska jag kolla på honom hur han ser ut. Men det är något av de två namnen i alla fall. Och jag vet att ni kommer bli besvikna för ni har... jättemånga fina förslag, men det var inget som jag kände att det här kan jag verkligen se att han heter. Och många namn är liksom namn som jag har släktingar som heter, liksom kusiner och sådär. Och hur konstigt, och det känns faktiskt märkligt att... Och det känns faktiskt märkligt att ha en reborn som heter likadan som någon man känner heter. Tycker jag. Då ska vi se här. Jag tror att jag har bestämt mig. Faktiskt. Åh gud vad söt du blev. Så. Ska vi säga välkommen hem till Alec. Och det stavas A-L-E-C. Och älskar namnet. Och jag tror att han faktiskt ser ut som en liten Alec. Han är så söt. Jag kan inte sluta kolla på honom. Så då säger vi hej, välkommen till familjen Alec. Om ni har några filmer som ni vill se med honom så säg att gärna till. Och jag ska faktiskt försöka ta ut honom för han ser väldigt verklig ut faktiskt. Och nu ska jag försöka fundera på vart han ska få plats i min lägenhet. I min famn hela tiden kanske. Så tackar vi så jättemycket för att ni har kollat på den här filmen. Så ses vi en annan dag. Hejdå!